Då ska vi se här. Hur stor var den procentuella ökningen av antalet betalningsförelägganden 2014 jämfört med 2007? Då ska vi se. Procentuella ökningen då. Då tittar vi här. Då. Här har vi efter ålder. Och här har vi antalet obetalda som inkommit till Kronofogden. Så det verkar vara den som vi ska använda. Så 2007 har vi där, 2014 har jag där. Och då kan jag ta då förändringen här då. Så blir det ungefär 56 000. Minus 25 000, det är ju ökningen. Och det här blir ju då 31 000. Och förändring delat med ursprung. Så då har jag 31 000. Delat med 25 000. Det här, om vi delar med 1000 här, här i täljaren så får jag 31 tjugofemtedelar. Då ska jag försöka bedöma vad det här blir. Om det skulle vara 45 så måste täljaren vara lägre än nämnaren så det går ju bort. Och sen då om det här skulle vara 150 så måste täljaren vara 1,5 gånger så stor som nämnaren. Och hälften av nämnaren är 12,5. Så 25 plus 12,5 blir, blir 37,5 eller liknande. Va? Och va. Då ser vi att 31 är mindre. Så det kan inte vara mer än 155 procent. Så de två går bort och då har du alternativ B kvar här.